lite längre utrop ska ni väl klara av idag då? Ja. Nu har vi julklappskampanj på shoppingkortet. Paus. Julklapp. Julikampanj. Jaha, det står julikampanj står det. Aj. Jag ser. Jag kan ta den. Ja, men, jag kan försöka. Du ska också, men jag måste också läsa. Så får du läsa sen. Nu har vi julklappskampanj, shoppingkortet. Och det där får vi läsa på några gånger. Ska jag testa? Är du sugen? Ja. Men i alla fall, jag får låna på läsglasögon. Det har ni här, va? Nej, det är lite ont om det. Aha. Vill du ha en mall eller du är freestyler? Jag är freestyler. Ja. Så det är bara att prata. Morgan. Nu har vi julikampanj på shoppingkorten. Handla nu och skjuta upp betalning upp till 90 dagar. Välkomna. Du var fint freestyle. Ja. Du kör en lite trevligare variant där, Morgan. Ja, jag tänkte alla människor är olika. Och här tänkte jag ta henne kunden med hjärtat. Ja. Helt rätt tänkt. Perfekt. Var det kul, Morgan? Nej, jag trodde faktiskt att de hade några läsglasögon för 20 spänn här.